Rosengård i vitt, Häcken i gult och svart. Gotham spelar in runt Labé, det blir en kortare variant istället till Angeldal. Då kommer lyftningen från Angeldal in i straffområdet. Bra! Och Labé med räddningen. Ropp på skog. Nytt bolltapp som kan leda fram till farlig Rosengård. Chans, här är Larsson med skottet och jätteräddning av Falk. Kvist med hörnan. Hammarlund finns där inne och här borta finns Kullberg som skjuter på täckande seger. Andra bollen då. Sigurd Olme, bra spelat. Ja, bra jobb av Rytting Kaneryd som vinner tillbaka. Blackstenius in i straffområdet. Hammarlund. Hammarlund går på skott och Labé får rädda. Andra bollen är utanför. Det är Viggos dotter som nickar undan på mållinjen. Ja, bra skarvat av Sigurd Holmen. Nu kan Blackstenius dra iväg. Har Berglund emot sig. Blackstenius gör det bra. Skjuter bra, men Labé räddar. Skog som tar hand om hörnan. Nickas undan av Gewitz. Kan bli skottläge för Veje som lägger upp för vänsterfoten och försöker träden där den tar i ribban. Rytting Kaneryd ner mot kortlinjen. Har Bennison emot sig. Tar sig förbi. Rytting Kaneryd med skottet i ribban över. Ja, då har även Häcken en ramträff. Angeldal, fin crossboll över mot Chiki. Chiki tar sig ner mot kortlinjen. Får in bollen mot den bortre stolpen också. Där är Labé, får inte undan den. Så bollen i mål! Häcken tar ledningen med 1-0. Stina Blackstenius är där på andra bollen. Fint gjort av Chiki i första läget. Labé kommer lite snett, får inte undan den. Och så Blackstenius som fläker sig fram och petar in den här bollen. Sanders. Skog med bra fart till höger. Sanders tar sig in centralt istället och så hamnar bollen ute hos Bennison. Bennison igenom mot Falk. Bennison! Falk räddar! Och returen tas undan. Han har bra spelat in mot Sanders. Bennison kan få nytt läge. Vänder och vrider. Bennison får inte iväg skottet. Čanković istället i ribban! Undan från Gewitz. Ja, gör Häcken det bra som håller bollen i laget. Inlyftning också mot Rubensson. Hammarlund tar plats i straffområdet. Det är Blackstenius som får passningen. Blackstenius med skottet! Seger. Nu måste man ju få upp bollen. Istället så tar Hammarlund över. Pauline Hammarlund tar skottet också. Men då är matchen slut. Häcken är klart för final i Svenska Cupen. Stina Blackstenius blir matchvinnare, gör det enda målet. 1-0 för Häcken mot Rosengård.